dela med 5 gånger 20, det är 100. Så det är 20%. Så nu är vi uppgift B, finns ett annat sätt. Så det andra sättet är 100 delat med 4. Så 100 delat med 4, det är 25. Så då ska den gå 25 med 75%. Så nu är det igen. Det är ju gånger 4. Då ska också denna gånger 4. Så lika med 3 gånger 4, 12. Dela med 25 gånger 4, det är 100. Så det är 12%.